Peter Danielsson, Moderaterna, kommunstyrelsens ordförande. När man läser ert 51-punktsprogram så är det utredningar som pågår. Utredningar. När ska ni komma till skott? Ja, det är faktiskt en hel del punkter också som har kommit till skott redan. Bland annat till exempel har vi utnämnt det här området vi står idag, Fredriksdal, till ett utvecklingsområde som vi nu ska dra igång arbetet med. Och sen är det en fråga som ni har kommit en bit på väg i alla fall. Det handlar om att få till en mötesplats, en kreativ mötesplats. Och där pekar ni ut magasin 405, Oceanpiren. Kommer det att bli detta centrum? Vi hoppas ju det. Vi vill ju se till att skapa en mötesplats i Helsingborg som är något alldeles extra och som får lyskraft långt utanför Helsingborgs gränser, både i Öresundsregionen men också internationellt. Ska man bara sitta och tänka? Nej, det handlar ju om förmodligen en kombination av inkubatorverksamhet av den typen som finns på Think, fast i större omfattning. Men också kanske att verksamheter som Boost Helsingborg, alltså som system kulturfilman, att kan flytta dit. Vi vet att Media Evolution är lite intresserad av att etablera sig kanske i Helsingborg också, och andra aktörer som vill vara med och samverka. Annika Roman, kommunalråd för Miljöpartiet. En av era 51 punkter är att ta fram verktyg för att mäta och följa upp stadens ekologiska fotavtryck. Men när ska vi se de politiska fotavtrycken i denna punkt? I höst kommer ett förslag på hur vi ska mäta och följa upp det ekologiska fotavtrycket. Det är det första steget. Det är också en del av att synliggöra för människor i sin vardag vilken effekt våra livsstilsval får. Den andra steget är att se till att för att vi ska nå de här målen så är det vissa åtgärder som vi måste göra. Så det är både en pedagogisk uppgift att kunna förklara för människor så här bygger vi en hållbar stad där vi inte snor åt oss utav jordens resurser på andra människors bekostnad och på vår framtidsbekostnad. Men när lägger ni fram konkreta skarpa förslag om hur helsingborgarna ska göra för att inte göra så stora fotavtryck? Ja, alltså börja mätningen kan vi ju börja. Men jag vet inte exakt vad den rapporten kommer innehålla, utan det är det som man tar fram nu. En annan sak är i ett 51-punktersprogram, det är om EU-migranterna. Som ni nu har ordnat tillfälligt boende för på Stenborgårdens camping. Men vad kommer ni att göra för långsiktig lösning i den frågan? Det här är en omvärldsfråga där varken du eller jag eller någon annan vet exakt vad som kommer att hända. Det viktigaste är att man möter den här frågan varje dag med en ödmjukhet. Långsiktigt så hoppas vi ju naturligtvis att de här människorna kan leva i sina länder, att de blir värdigt bemötta och inte behöver fly runt i Europa för att tigga för sitt uppehälle. Det tror jag vi alla känner. En tredje sak, det är då att det ska bli legal graffiti i Helsingborg efter väldigt många års kamp från Miljöpartiets sida. Hur ser du på det? Jag ser att legal graffiti är en del av det som man kallar för stadskonst, där medborgarna och även konstnärer deltar för att smycka ut och utforma vår stad. Jag tycker det ska bli jättespännande.